Hovet Stockholm och den högdramatiska sista omgången av elitserien. AIK på den sista slutspelsplatsen tar emot Modo på 11:e plats, men med chansen då på slutspel om övriga resultat går med laget. Efter en lite trevande inledning tar matchen fart och efter 12:38 tar Niklas Danielsson emot pucken med skridskon och några tiondelar senare sitter den i nätmaskorna bakom Viktor Fast, som före matchen mottog priset som årets målvakt. AIK går till attack med ett par minuter kvar av perioden. Viktor Ahlström slänger iväg ett dragskott som letar sig in i mål. Det ser inte helt otagbart ut för Thomas Tarki. Möjligtvis är han lite skymd av Christian Forsberg. Hur som helst, 1-1 efter första 20. I andra perioden prioriteras försvarsspelet. Det är mycket vilja och kamp hos båda lagen, men anfallen blir korta och felpassningarna många. Matchens första utvisning dröjer ända till 14:42 in i andra när Modo drabbas. Han nu pickar Reinen och åker ut på en tvåa och AIK får alltså en gyllene chans i numerärt överläge. Tekning i anfallszon, men Josh McNevin i AIK lyckas inte hålla pucken kvar. Lubos Bartec går till Byron Ritchie som får ett kanonläge, oattackerad och med Fast i rörelse. Men skottet går en bra bit utanför. Bara 12-15 i skott efter två perioder vittnar om att det är tillknäppt och förstås aningen nervöst. Men i tredje tar det fart. Redan efter 1:10 ställs Daniel Rudslett helt ren framför Tarki och behärskat lyfter han in ledningsmålet. 2-1 för AIK som befäster sin plats i slutspelet, vilket såklart också hemmapubliken känner. Men bara några minuter senare drar AIK på sig sin första utvisning, Modo i powerplay, och Hannu Pikkarainen skickar in ett synnerligen välplacerat skott i krysset hos Viktor Fast. Modo är riktigt på gång här och får ett nytt powerplay en stund senare. Man etablerar tryck mot AIK-kassen och skapar flera riktigt bra lägen, men Fast och de andra hemmaspelarna håller tätt. Istället blir AIK fullständigt och ställer om spelet snabbt. Rickard Gynge sätter matchavgörande 3-2 och firar på det här sättet tillsammans med publiken. För trots att 8 minuter återstår lyckas inte Modo komma i kapp igen, utan de får inrikta sig på kvalserien. Allt medan AIK spelar slutspel.